Du kan skapa en frostig goding med Cookies Makery Freezy Cakes. Du skapar frusna vänner. Blanda ingredienserna, forma och dekorera din tårta. Ställ den i frysen och när det är dags blir din deg en gosig nalle som kommer ut darrande. Din frusna vän är mjuk och gosig. Mmm, luktar som glass. Skapa en god frusen vän med Cookies Makery Freezy Cakes.